ganska fort. Ja. Ni måste liksom känna efter. Ja, det märker jag. Jag heter Carolina Lahdenperä. Jag kommer från Vasa faktiskt, men är bosatt i Jyväskylä nu. Och jag är Heimans koreograf. För mig, inspirationen till koreografin kom nog starkast ifrån Charlottas jätterörande musik. Alltså det, ja, hennes musik gav så himla mycket inspiration. Den gick liksom rakt in i min själ och hjärta, om man kan säga så. Jag brukar nog aldrig komma med helt färdiga saker, utan jag har en tanke, jag kan ha en bild, en känsla. Och sen börjar jag jobba ifrån ett litet snuttrörelse och sen speglar jag med dem jag arbetar med. Så det blir alltid liksom på något sätt, liksom resultatet blir samspel mellan mig och dem jag arbetar med. Jo, när jag började lyssna på boken så var jag tvungen att avbryta flera gånger för att jag grät så mycket. Det var så tufft för mig. Så jag tror att den här känslan, jag kunde liksom uppleva det som Elof kände. Det roligaste med Heiman är nog helt enkelt människor som jag har jobbat med. Alltså skådisar. De är så himla roliga.